This is an intro. Yeah. Hejsan, hejsan. Ja, nu tänkte jag göra en TMI-tag idag. Too much information. Och det är 50 frågor. Och jag tänkte att jag skulle svara på dem nu. Sen kommer en liten information i slutet av videon. Kliar i mitt huvud. Vad är det? Fråga 1. Vad har du på dig? Jag har på mig en klänning. En mysdress typ som en grön. Jag kan inte ställa mig upp nu för att knarra stolen jättemycket. Så att det har jag på mig. Jag köpte den till mina systerdotter, en student. Nu är den bara hemadress. 2. Har du någonsin varit kär? Ja, det har jag. Naturligtvis, vem har inte det liksom? Oj, oj, oj. Sorry. 3. Har du någonsin haft ett hemskt avslut på ett förhållande? Jag vet inte riktigt för att när jag var 14 tror jag var så var jag ihop med en kille som bodde på samma ställe som jag. Vi träffades via nätet via skunk.nu. Kommer ni ihåg det? Skunk. Det var länge sedan. Men jag vet inte om det var, vi hade något hemskt avslut, ja. Vi bara slutade umgås helt enkelt. 4. Hur lång är du? Jag är 165-167 cm lång. Alltså det kliar i näsan. Åh, kan glömma bort det här eller? 5. Hur mycket väger du? För mycket. Punkt. 6. Har du några tatueringar? Nej, inga tatueringar. Jag skulle vilja ha, men det kommer nog. Några piercingar. 7. Några piercingar. Om hål i öronen räknas så har jag det. Det syns. Jag har inga öringar på mig idag, men 8. OTP. Jag vet inte ens vad det är för någonting, så att kan jag inte svara på den frågan. 9. Favoritserie. Jag har en favoritserie. Och det är Revenge som går på 3:an. 10. Favoritband. Alltså jag är rätt så varierande när det kommer till musik. Jag gillar ett band som heter In This Moment. Det är ett hårdrocksband. Och jag gillar ett band som heter Bad Wolf som också är ett sånt där kvinnligt hårdrocksband. Typ, tänk Evanescence. Typ så, fast lite hårdare. Men mitt absoluta favoritband är Weeping Willows. Jag har nog lyssnat på sönder deras skivor, skulle jag tro. Jag var på deras julkonsert förra året i Jönköping. 11. Något du saknar. Jag saknar mina vänner. Hela tiden. Mina vänner bor i Stockholm. Jag bor i Jönköping. Så de saknar jag. 12. Favoritlåt. Och jag kan nog inte välja. Ursäkta mig, men kliar näsan någonting infernaliskt. Favoritlåt. Jag gillar The Promise med In This Moment. Och Stay With Me med Bad Wolf. Sen It Takes a Strong Heart to Love heter den med Weeping Willows. Det är nog min favorit Weeping Willows låt. 13. Hur gammal är du? Jag är 27 år och fyller 28 i år. Stjärntecken 14. Det är väl skorpion om det inte har ändrats. Jag är född i november.
Nummer 15. Kvalitet du söker hos en partner. Anta att det är typ egenskaper, blaha blaha, som det menas med. Och jag söker ärlighet. Ja, det är väl mestadels ärlighet som jag söker hos en potentiell partner. Nummer 16. Favoritordspråk. Ja du, jag kan inte så många ordspråk måste jag säga. Men det är... jag vet inte riktigt. Nummer 17. Favoritskådespelare. Det finns ju många, många bra skådisar. Och en av mina favoriter har alltid varit Jack Nicholson. Sen jag såg The Shining första gången. Robert De Niro är en annan bra skådis. Oh. Men en av de främsta skådisarna jag vet är Liam Neeson. Han är så himla bra skådis. Kolla på Schindler's List så förstår ni vad jag menar. 18. Favoritfärg. Det är nog alla sorters grönt, tror jag. Grönt och svart. Och lila, tror jag, mina favoritfärger. Nummer 19. Hög eller låg musik. Det ska vara hög, hög, hög musik. Jag försöker att inte ha så hög musik på min lägenhet, men det går inte så bra. För att jag älskar att lyssna på hög musik. Speciellt hårdrock. Högt. Om ni undrar varför jag tittar ner så är det för att jag har papper framför mig som jag har frågorna på. Nummer 20. Vart går du när du är ledsen? Ja, jag går nog till min soffa tror jag. Nummer 21. Hur lång tid tar det för dig att duscha? Alltså det beror lite på vad jag gör för någonting. När jag kör typ hemmaspa så kan det ta en halvtimme, 45 minuter. Då gör jag allt från att liksom ta ansiktsskrubb och massa såna här krämer och sånt. Annars så kan det ta 5 minuter om jag så måste iväg. Nummer 22. Hur lång tid tar det för dig att göra det i ordning på morgonen? En vanlig jobbdag så tar det cirka 10 minuter. Jag sminkar mig inte så mycket på jobbet utan jag tar mer mascara. Bara. Kanske lite så här baby lips. På helgerna kan det ta lite längre tid om jag ska lägga eyeliner och ögonskugga och sånt, foundation. Som ni ser, jag har, alltså jag håller på att försöka lära mig eyeliner. Alltså jag vet inte vad sjutton jag tycker om det här, men det får duga så länge. För det brukar alltid kleta upp sig här uppe, men jag brukar ta en topp och dutta lite så här. Om ni har något tips på hur man gör för att det inte ska kleta fast sig där uppe, så kommentera här nere, skulle jag säga. Fråga nummer 23. Har du någonsin varit i ett fysiskt bråk? Nej, det har jag inte varit och det är jag tacksam för. Nummer 24. Turn on. Det är väl ärlighet. Och blå ögon, bruna ögon. Bruna ögon, inte blå ögon. Bruna ögon ska det vara. Turn off, nummer 25. Alltså lögner och falska människor är någon turn off. Nummer 26. Anledning till att jag gick med i YouTube. Alltså jag tyckte att det verkar så himla fin gemenskap på YouTube och var så roligt att göra videos och sånt där, så att tänkte jag att jag skulle pröva på det också. Och jag har en kanaltrailer och en liten minivlogg som ligger ute just för tillfället. Nummer 27. Rädslor. Ja,
Alltså jag har inte tandläkarskräck, det har jag inte, men jag är så här lite smårädd för att få fingrar i min mun. Blä. Nummer 28. Det sista som fick det att gråta. Ja, det var någon, alltså jag kanske är löjlig, men det var hos min tandläkare idag. Nummer 29. Senaste gången du sa att du älskade någon. Ja. Det var något till min kompis i Stockholm, tror jag sa det till senast. Nummer 30. Betydelse bakom ditt YouTube-namn. Life by Lizzie. Alltså jag heter Lisa. Så tänkte jag, men Lisa Eriksson som jag heter. Alltså det är ju inte sådär käckt och nice. Så att jag valde Life by Lizzie. 31. Den senaste bok du läst. Åh, vad kan det ha varit? Jo, jag satt och läste en... Jag satt på akuten i januari, så satt jag och läste en Bert-bok, tror jag det var. Nej, ingen Bert-bok, det var en annan bok. Jag kommer inte ihåg vad den hette just nu, men den var typ på 150 sidor och jag hann läsa ut hela den boken. Fattar, så länge fick jag vänta på akuten, så jag läste ut en hel bok. Jag kollar inte mina naglar, de är hemska. Så att, nummer 32, den bok du läser just nu. Jag läser ingen bok just för tillfället. Ska väl ta upp den någon gång, antar jag. Nummer 33, senaste serien du såg. Ja, jag slog över på TVn i morse och då var det väl Private Practice, tror jag. Men jag kollade inte färdigt på hela avsnittet, så att den senaste serien jag såg var nog Lost, tror jag. Ja, det var min telefon. 35. Relationen... Nej, 34 är vi på. 34. Senaste personen du pratade med. Det var min kompis i Stockholm. Det var hon som plingade nu också. Nummer 35. Relationen mellan dig och den person som du senast fick sms utav. Då måste jag först kolla vem jag fick sms av senast. Nu kommer jag in på något annat. Ja, det var från mamma. Nu ser ni det spegelvänt. Men från mamma, hon hade ringt mig. Så att hon är min mamma. Nummer 36. Favoritmat. Det är kinamat. Alltså, alla tider. Den bästa maten ever. Wow. Underbart. Nummer 37, plats du vill besöka. Alltså jag skulle så hemskt gärna vilja åka till Australien. Alltså det är min dröm att åka till Australien. Jag skulle vilja se där och Nya Zeeland också. Jag skulle vilja se där de spelar in Sagan om ringen. Nummer 38, senaste platsen du besökte. Ja, det var väl tandläkarstolen om jag inte minns fel. Nummer 39. Har du någon crush? Ja, det har jag. Det har jag faktiskt. Nummer 40. Senaste gången du kysste någon? Ja, det var ett tag sedan nu, tyvärr. 41. Senaste gången du blev förolämpad? Alltså, jag har nog inte blivit förolämpad sedan... Jo, jag var på mitt jobb för länge sedan. Men jag jobbar inte där längre, så att det... är lugnt nu. Nummer 42. Favoritsmak av sött, alltså choklad. Alltså jag kan inte äta det på grund av min diabetes egentligen, men choklad är den absoluta godaste smaken av sött. Nummer 43. Vilka instrument spelar du? Alltså
Jag spelar inget instrument, men jag har spelat blockflöjt, både sopran och altflöjt och tenorflöjt någon gång och piano. Och sen har jag haft gitarrer hemma så att jag har spelat lite. Nummer 44. Favoritsmycke. Men det måste jag nog säga är min klocka här. Jag köpte den på Europen. Jag behövde en klocka. Nummer 45. Senaste sport du spelat. Alltså jag spelar inga sporter. Jag tittar på sport och då blir det skidor. Nummer 46. Senaste låt du sjöng. Ja, det var nog en egen skriven låt som heter What If. Nummer 47. Favoritraggningsreplik. Alltså, jag kan inga raggningsrepliker. At all. Alltså, jag möjligtvis den här tjena i kexet så det här smular. Och det använder man ju inte. Nummer 48. Har du någonsin använt det? Nej, som sagt, jag har inte använt några raggningsrepliker. Nummer 49. Senaste gången du umgicks med någon. Ja, mamma och pappa var här med en tv-bänk nyss, så att det var dem jag umgicks med då ett tag. Annars var det min kompis i Stockholm som var här förra helgen. Nummer 50. Vilka vill du ska svara på dessa frågor? Och jag taggar Miss Lisibell, Matilda Simonsson, Jennys blogg, Felicia Bergström och Josefin Olsson. Jag kommer skriva dem i description box här nere. Och jag har ingen koll på vilka som har gjort de här utmaningarna eller tagsen, men känner du att du redan har gjort det så behöver du inte göra det. Så. Jag tänkte bara informera lite. Jag har ju skrivit på min blogg www.lifebylizzy.blogplatsen.com att jag kommer göra videos och lägga upp tisdagar, fredagar och söndagar. I helgen nu så kommer jag vara i Stockholm hos min kompis då. Och jag tänkte försöka att vlogga lite. Men på fredag så kommer det inte komma ut någon video. Jag ska alltså försöka få ut en video på torsdag istället. Och se vad det blir för någonting. Jag har inte riktigt någon plan just för tillfället vad jag ska göra för video. Men det märker vi. Och på söndag kanske att det kommer på måndag. Det får vi se. Ja, det var allt för den här videon. Så jag hoppas att ni gillade den och att ni prenumererar på min kanal. Så hörs vi på torsdag då. Ha det så bra. Hejdå!